Jag glömde ju fråga, det har ju varit en stor affär inom spelbranschen också, en igår och en idag. Ja, Cherry precis. Där, Cherry det är värt köper att nämna på också. Sig kvarvarande del av Common då. Mm. Och får ju därigenom då höja prognoserna rejält för nästa år i och med att de införlivar även resterande del då. Och här går det ju verkligen snabbt framåt då. Mm. Common har ju verkligen lyckats bygga en stark position på marknaden och i Cherrys skal så tillåts de ju utvecklas vidare. Man har ju också ett spelutvecklingsbolag då, som heter Yggdrasil då, där frågan kom på i samband med det här köpet, kommer det delas ut då? Det fanns ingen plan just nu, men det kan man ju räkna med att det lär väl komma en avknoppning likt de andra spelbolagen som vi har sett då. Därför det här är ju explosiv tillväxt. För mig, i år har man växt med 460% bara. Helt från låga siffror, nivåer förvisso, ja, men det här är ju ett bolag som dessutom då kommer in på finbörsen nästa år då. Nu är det aktiestoriet den handlas på, så det här är ju ett spännande spelbolag. Kanske mer spännande än operatörerna i dagsläget. Då. Du, vi var ju inne på innan då på vilka bolag som fortfarande kan vara bra att gå in i. Spelbolagen, är de ett utav dem? Ja, selektivt där då. Cherry framstår ju som intressant och kanske snarare än Betsson, Unibet i de här lägen. Jag tror småbolag generellt är intressant att satsa på. Kina exponerade bolag gillar jag också inför 2017 då. Ett bolag som jag missade att nämna där var ju Oriflame. De har ju också en exponering mot Kina då, och man gissar ungefär 10%. De säger ju inte exakt hur mycket och det är svårt när man ska analysera bolag, för de har ju också exponering mot Indien då till exempel, som har helt andra problem då. Men går det bra i Kina, vilket de vittnar om, så lär väl den trenden fortsätta, kan man gissa då.